Jag är i ett gammalt utedass där ingen har skitit på länge. Jag minns de sista och höstliga besökarna. Svampplockaren i basker och med smörgåspaketet i fickan. Antruten och överraskade, av lössläppt och strilande behov. Jag minns den gamla kvinnan med sina torra och tunna små och sin enda utdragna, jämrande och klena lilla vis. O, aldrig mera en dundrande mök eller en eldig fjärt. Aldrig en mustig och stinn smygare ur digra och väderstinna rövar. Bara den magra vinden kring mitt människotomma och väderpinade hål. Du ser mig sönderverkt och övervuxna av syrener i det gamla hallonsnåret. Skitgammal och mörken. En butter gammal rucklare, avdankad och misantropisk. Det är helvetes trist att leva sitt liv önskad och nyttjad av ingen vrakad och överflödig som en halvgammal pensionär. Och jag minns min barndom min ständigt befolkade barndom, mina doftande brädor och rosenhyade tegelpannor. Jag var en frisk och munter krabat bland Smålands rakvuxna enar. Kär för människor och för talgoxens nytra barn. Käre, du skulle ha sett mig då, i min starka ungdom. Röd och med putsade rutor stod jag högrest och vacker som du med trävitt lysande furu i sitsen och i de barnvänliga trappstegen som gav kryssningarna kraft och stolgången det rätta påskjutet. Och kärleken, människoleken, den minns jag. Friska och härliga knull av starka och livfulla människor jag minns den blå karen med uppslagna lysande ögon. Hur han drev pigan med rosiga ron in mot väggen med hårda stötar. Det knakade i mina lemmar när de ruskade om varandra. När de rumsterade om i salig och rykande vanda. Men sällast minns jag ändå de nattliga besöken med stulen eller förstulen älskog då jag för onda ögon dolde viskningarna som brann med underligt sken och hjärtana som hamrade bladguld över den korta och svindlande stunden. O, min ungdom, hur den förflöt i vällust och glädje Löven som spelte och den oändliga sommaren som stampade molnhög bland bergen. Vad finns att säga om mannaåren? Jag hade en uppgift. Jag var till och till nytta. Jag kommer ihåg sommarkvällarnas grundliga och njutningsrika besök då själen flydde i vinden som svalan i hissnade kast och livet kändes nära och starkt. De klara ropen från trädgårdslanden. Nu går jag. Kommer du? Ja, jag kommer, kommer. Kan inte vänta. sköndare. Men jag kommer ju, kommer ju. Och sedan samskitandes inåtvända och tankfulla gemenskap. Medan blickarna formulerade de första konstupplevelserna inför oljetrycken och de häftstiftade helsidesillustrationerna ur Allers. Tumvanshuttrandet i januarikylan med den låga solen i ögonen. Snabbskitandet med snön knarrande under fotsulorna. Den varma och ångande strålen som sjöng mot hårdfrusna spillningen och de valna fingrarna som knycklade till pappret rivet ur Åhlén Holms postorderkataloger. Jag var en tillflykt för den som vände mot drömmarna sökte sig undan och för den skrämda och i människojakten hetsade själen. Jag minns pojken i sin lågvuxna himmel av skimrande kvinnohull som tryckte sin lilla och bultade ståkuk mot mitt blanknötta trä medan den barnsliga vällusten honungsgul vällde fram ur strupen. Ja, jag minns mitt liv innan vattenklosettens och jordbruksnedläggelsens tid. Rikt på öden och mänsklig värme, där jag gjorde mitt i de mänskliga behovens tjänst en gång när människorna drack svalka ur skymningens skopa i de milda kvällarnas gammeldom. Nu står jag ensam och vresig i den magra glesbygdens ödegård för alltid akterseglad i nedlortningens Miljöförstörelsens och det hygieniska ursinnets tidevarv. Främling, tänk väl om mig. Jag var dock en människans vän och trofast under Sveriges himmel.